Vilka har vi här då? Här har vi LDC. Vad står LDC för? Lidingö Dance Company. Lidingö? Jag kommer från Lidingö. Awesome. Representing. Yeah. Okej. Okay. Vad är det ni ska göra för oss ikväll? Vi ska dansa. Okej. Okay. Är ni nervösa? Ja. Ja, lite. Är det någon speciell person i juryn ni är lite extra nervösa för? Bard. Bard. Jag förstår det. Men hörni, kör hårt. Tack. Scenen är er. Lycka till! För mig. Och det bara så ja, jag var helt i, alltså helt slukade numret. Tack. Och sen så hela överraskningen att det finns ninjor på Lidingö. vem har koreograferat den? Ja, men det är vi. Det är ni. Ska vi kolla vad den läskiga juryn tycker då? Ja, gärna. Jag gillar det. Ni har blandat så många olika stilar och stängt upp. Det gör att ni får ett helt eget uttryck. Så jag gillar det. Tack så mycket. Det är bra. Tack. Jag älskar det drama that hände på scenen. Jag älskar det mittan där. It's like the almost like flamenco style. It was vackert. Jag säger ja. Tack. Jag vill se så mycket mer av er. Jag säger också ja. Ni har ju uppmaning talang, så mitt svar är också ja. Ni har tack så mycket. Ni har tack. Vidare. Tack. Tack så jättemycket. Tack så mycket.